On the first part of the journey, I was looking at all the life. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rings. The first thing I met was a fly with a buzz and the sky with no clouds. The heat was hot and the ground was dry, but the air was full of sound. I've been through the desert on a horse with no name. Felt good to be out of the rain. Har du testat den på plats? Nej. Jag ska korta av den. Nej, men vik den lite bara. Okej. En aggressiv kick. Ja, men det här är på datorn här. Idag. Har du cigarrer nu? Mm. Vänta, bilden var där i, va? Ja. Mm. Nej, fan. Jag var dum. Vad överraskad den skulle bli. Ja, jag vet. Det måste jag verkligen bli. Det är tisdag idag. Vi har låtit igen på att laga lite mat. Jag kollar bättre vilka makeup som gällde det året man fått. Mm, vi var lite trötta idag. Jag tror att jag blev sjuk igen. Jag har aldrig sett vad jag plockade en växt på en plats. Den luktar jättemycket, jag tycker den luktar gott. Gulblomma och så är det väldigt klibbiga löv. Hur fan ska jag liksom... Jag börjar med högerfoten då. Porque estoy solo, ¿sabes? ¿Cuánto cuesta? Sí, la trasera. Por favor. ¿Menos? Yo 40. ¿Qué tienes, no? Prepárame, por favor. Sí, los dos lados. Ahora mismo yo paso. Ven. Chao, chao. Men jag ska se hur fötterna är, om de är sönderallergiska eller inte. Jag kanske borde ta lite solkor. Så jag kan välta ut det. Det är härligt ute där. Gör det. Jag håller på att bli psykotisk typ, för att det är en enda lång mardröm det här. Mm. Som aldrig tar slut. Det är ju 26 december nu och vi kommer hit typ 11. Ja, det är helt sjukt. Och då står vi... Två nätter utan att vi egentligen ville utanför Martins verkstad över helgen. Och sen checkade vi in här måndagen den 13, tror jag. Måste det ha varit, eller? Sen har vi bara pendlat mellan olika rum här. Och Martin sa ju... Det var så konstigt första veckan. Det känns som att han gjorde lite tester så här. Men sen typ... någon dag sa han bara... Ja, just det, jag var tvungen att... Sluta hålla på med den bilen för att fundera. Typ. Så det känns som att jag inte jobbade med bilen alls. Typ 2 dagar eller någonting. Sen varje helg kostar ju oss 600 spänn. Liksom, för att ingenting hände då. Förra veckan sa han att den kanske kunde vara klar fredag. Och det var den inte. Och så sa han också bara, jo, men vi jobbar måndag om vi måste. Jag bara, okej. Okay. Det tror jag knappast att han gjorde. Alltså igår. Mm. Sen hans assistent hade sagt att den kanske kan vara klar idag. Det var den inte. Nu gick vi dit och sa kanske imorgon. Och jag förstår att det är svårt att jobba med bilen för att den är rostig typ. Men det är ändå... Liksom, ta inte på ett jobb om du inte tror att det kan. Nej, exakt. Han skulle bara tacka nej till jobbet. Ja. Då hade vi kunnat gå till en annan mekaniker. Vi har ju som ingenting att sätta emot heller. Nej. Vi kan inte ta bilen och dra. Nej, då den är så här blockad. Ja. Nej, för jävligt alltså. Mm.